Hallå mina vänner, så att det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra och idag är vi här. I Forza Horizon 4 håller jag på att säga alltså. Men det är femman och vi har fett nice saker vi ska göra. Det är första gången jag lirar på, nej men sen kom tillbaka från Norge alltså. Så att vi lär ha, jag vet inte varför, men vi har alltid typ så här 25 stycken wheelspins när man inte... Ah, kolla, alltså... 6 stycken. Jag vet inte varför, men varje gång man loggar in i Forza så jag vet, I don't know, man får alltid så här 70 stycken gifted super wheelspins. Jag klagar inte. Jag är bara, jag förstår mig inte på det. Så att det är alltid nice om inte har kört Forza typ så här 3 dagar, för då kommer man tillbaka till julafton liksom. Så att vi ska öppna dem och sen så ska vi ska kolla. Jag läste igenom alla kommentarer från avsnitten från när vi var borta i Norge. Vi har nice saker. Först ut är någon som tydligen har fixat en Lambo åt oss. Vi skaffade den här Lambon, men den har ju... Eller vi fick den gratis från att vi fått kört Forza 2, tror jag. Men vi... Det är ju de här fula, kolla. På den så har vi de här fula röda... Vi har ju fin röd färg, men fula svarta stripes. Det är till och med som har fixat den utan stripesen. Så att vi ska kolla hur vi kan hitta den. Ej, va sjukt! Jag knappade bara in L22. Kolla, vi har det här. Här har vi heter Knugen som gjorde... Så det är 458. Nej, vi har massa andra 458 också. Ej, vad sjukt! Vad är det här? Biltema drift. Okej. Okay. Vi har en 86a. Här. Red för L22. Ej, vad nice. Okej. Okay. Och vi har guld. Det här är asfett. Hallå, jag ska kolla in den här om några dagar sedan igen. Ta och droppa in. Ni som vill, droppa in lite liveries här så kan vi checka in dem. Fet Subaru där nere. Vi har några så här. Det ser som en Need for Speed-bilarna. Need for Speed Payback har de så här guldiga bilar man kan få. Som de. Ej, vad fett. Okej, okay, är det Red for L2 eller L2 Red Lambo? Jag vet inte. Vi kollar där så lite mer färgstark ut. Vi ser ifall det är... Jag är nyfiken på den här färgen. Alltså. Jag hoppas. För färgen vi har nu på bilen. Så bra. Låt oss... Ja, det ser bra ut, eller hur? Ja, det ser riktigt bra ut. Ja, det ser riktigt bra ut, alltså. Det där är så fett. Det där är så fett. Jag vet inte vad för färg det var. Jag vet inte hur man får till den. Alltså, någon... Ja, den är så nice. Och inga stripes, eller hur? Vad soft det där är, vad soft det där är. Okej, nu man... Jag vet inte, alltså Forza har det här problemet att det alltid... Man kan ju inte ändra om, om man laddar ner någons livery så kan man inte ändra om den. Så att man kan inte ta bort stripesen liksom efterhand. Så att det är riktigt... Ja, det här är bra, den här är bra. Gud, nice, det blir att regna också, fick värsta drömvädret. Men vi har också en fett... Eller jag vet inte, är det nice? Alltså, jag är inte säker. Jag vet inte hur svår ni att låsa upp så vi ska kolla in det. Vart är det man... Festival playlist, eller hur? Här! Wooling Sunshine. Vi har fått en ny säsong i Forza. Och vi har höstsäsong nu. Och för 25 poäng, de har ändrat om systemet sen 4, så får man Wooling Sunshine. Vilket är... Jag vet inte, min facecam täcker precis här. Okej, panikens mamma. Sådär. En förmåga. Det är någon widebody familjevän alltså. Jag såg det sen. När jag loggade in på YouTube så såg jag så här 75 thumbnails från så här Forza människor man följer. Och det var bara, jag såg bara någon moddad familjetruck. Och jag vet inte varför de har lagt in den i spelet. Jag vet inte ens vad Wooling Sunshine är för bil för märke. Det låter som en GTA-bil. Alltså, det låter som något så här påhittat. I don't know, det kanske är värsta märket. Det kanske är vi som har missat fett mycket. Det här kanske är A-car liksom. Så vi behöver låsa upp den idag. Det har varit skitkul. Jag vet inte vad vi ska göra för dock. Vi får 10 poäng för The Trial. Men de är jobbiga. Jag tror att det här funkar på samma sätt som 4. Ej, Urus. Seasonal Championship. 5 poäng. 3 poäng. 5 poäng. Ska vi göra först ut här då? Smash 10 Bicycles. Jag vet inte, vi får 3 poäng för det. I don't know, det låter inte så jobbigt. Vi behöver dra till någon... Finns det några cyklar här? Vi behöver dra... Jo, där finns det cyklar va? Vänta, eller? Är det där? Nej, det är inte cyklar, det är någon... Nu har bara slagit sönder någon stackars mormors ute... Oh my god, okej, okay, den där blev ju... Ja, den där dog ju helt... Okej, okay, vi åker bort till den här stan här borta då. Åk bort till... här då, eller hur? Här lär det ju finnas... Det är här vi brukar hänga. Här lär det finnas ställen. 5000 fast travel. Jag är så glad att vi köpte det här fast travel huset. Alltså det gör vårt liv. 1000 gånger lättare. Visst, vi kommer bränna pengar som aldrig förr. Med tanke på att vi kommer fast travel hela tiden. Men sen när vi plockat alla brädor, då är vi hemma liksom. Då är vi hemma. Men vi måste ha grejer vi ska kolla in då.
tydligen, vår Merca, vår X-klass Merca är också rätt så... Nej, här är första cykeln. Okej. Okay. Alltså, vems idé var det här challengen? Vad är det för? Det är ett bilspel. Vi åker ut på cykeljakt för att krossa dem. Stackars Greta gråter. Alltså, vad har hon gjort? Varför? Okej, okay, vi är nummer två. Nej, men vi... tydligen den här Mercan vi har är tydligen sjukt fet. Så att vi fick ju den gratis, någon sån här car drop. Vi åkte ut i skogen och hämtade en gratis bil förut. Jättemärkligt. Jag vet inte, det finns inget bra sätt att förklara det på. Men det var det vi gjorde. Vi åkte rakt ut i skogen, någon liten container. Och där fick vi en gratis bil för vi gick in liksom. Den är tydligen fet. Det är tydligen en bra bil. Här har vi... Okej, Tokyo Drift Practice. Han hade den här twerk-stallion, den vi gör. Den bilen är så bra. Den är så, så nice. Oh my god, tack. Alltså vad hände? Smash the bunch. Okej, okay. That's good. That's exactly what you were supposed to do. Seasonal collectibles. More where that came from. Hey Marie. Alltså, you have officially smashed your way through our seasonal collectibles. Oh, so keep an eye out next season while I try to figure out a way to recycle all these props. Okay, sweet. Jag har legit åkt runt i typ... Alltså ändå sjukt, jag fick en Hellcat för det här. Jag åkte runt i typ 10 minuter och bara letat cyklar. Alltså jag, ett tag jag bara, vad håller jag på med? Vad är mitt liv för något liksom? Men vi fick en 2015 Challenger Hellcat. Sjuka gnället från den bilen. Okej, fett. Ändå bra pris, men det är inte det vi är ute efter. Vi har fått framförallt 3 poäng. Alltså nu är vi inte snackar, 3 poäng. Okej, vad mer ska vi göra? Vi ska köra en rally med... Det ser ut som Peugeot. Vi har... Här får vi en Lambo Urus. Vad ska vi göra här då? Season Championship. Det är B-klass. Undrar om vi kan använda vår mogg. Alltså då är vi hemma. Om vi kan använda vår mogg, då har vi vunnit redan liksom. Det är Win the Championship. Rivals Cross Country. Vi får en Lambo Urus. Det där är nice. Alltså de är så mäktiga i verkligheten. Ni som har sett första videon från Norge, alltså på andra kanalen, ni vet vad jag snackar om. Men de är så sjuka, de här bilarna. Vilka monster alltså. Okej, det är ingen dum idé. Eller här, vi ska fotografera en 812 Superfast. Har vi en 812 Superfast? Annars så kan det här bli ett dyrt avsnitt. Man märker att man är van med Forza 4 när man så här ska snabbhoppa till så här manufacturers för man har så många bilar. Alltså vi har typ 20 bilar i spelet. Och jag har inte en 812 Superfast. Vi har 3 stycken Ferraris. 3 bra Ferraris, men det är ingen 812 Superfast. Vad kostar de då? Så vi kollar. Kan man hoppa till auktionshuset på något snabbt sätt här? Jag vet. Vi kollar det. Vi checkar. Vi kan åka upp till vårt... Vi ska inte börja fast travla överallt. Alltså. Vi åker upp till vårt hem här uppe så kan jag kolla auktionshuset. 812 Superfast. Jag vet inte, vad kan de, antingen så kostar de typ så här 150 000 på auktion, eller så kostar de 4 miljoner. Det finns inget mitt emellan. Det finns alltså, det är verkligen antingen... Jag är så otaggad att försöka ta den här brädan sen. Det är antingen eller på dem alltså. Och det är det som är grejen, den här widebody-familjevärlden vi håller på att låsa upp nu. Alltså den kan... Den kommer inte vara värd så mycket nu, men ger det typ 1-2 månader. Jag tror den kommer vara värd fett mycket. För det är en så weird bil. Om den inte kommer tillbaks i spelet på typ så här. Men på någon sån här update eller någonting, då kommer den bli värd mycket. Alltså garanterat. Okej, search auctions. Då är det Ferrari 812. Vart är den någonstans? Kom igen, vad är priset? Åh, exakt, jag sa det. Antingen en skitbil eller så är det 4 mille. Det kostar 400 000 så att vi har inte råd med. 326 kan vi buda. En buyout ligger på 600 alltså. Ligger alla på 600 i buyout? Ja. Okej, så 600 000 behöver vi ha ungefär. Jag vet inte vad den, men alltså låt oss checka med vår vän Super Wheelspill. Vi kommer ju garanterat få... Vi får köra Super Wheelspill, vi kommer absolut hämta hem det där. Då. Vi har 6 stycken Super Wheel, vi kommer ju utan tvekan. Vi kommer ju... Låt oss message center här. Då. Oj, vi har 6 stycken vanliga Wheelspills först. Okej, börja med. Nu börjar vi. 35. Okej, den här takten är tveksamt. Kom igen. I den här takten är det högst tveksamt. Jag var så kaxig. Jag bara, vi kommer lösa det. Jag bara, 600 000 är ju fara. 36 000 senare. Och en gammal korv liksom. I don't know. Jag börjar tappa hoppet här. Alltså vi gör 2 vanliga Wheelspins kvar. Vi har 6 stycken Super Wheelspins. Men är vanliga...
Jag såg legit en kommentar. Vi ska kolla det. Jag såg en kommentar där någon bara så här, din gamla Toyota är värd typ 20 miljoner på auktionshuset. Och jag bara, har vi en gammal Toyota? Vi har till en sån här mjölkbil alltså. Vi ska kolla ifall vi kan sälja. Kan vi få 20 miljoner för den så säljer vi den direkt. Alltså det är en fet... Vad när Wispens hade vi inget tur med. Det är en fet bil men 20 miljoner. 20 miljoner. Alltså not gonna lie. Det är, jag tror du förstår. Ska vi kolla, har vi en sån gammal Toyota dock? Min fråga, jag är inte säker. Det är inget jag minns. Jag vet att vår Twerk Stallion är värd mycket. För den är ju så här, det är en rare car. Men bläddra till Toyota. Här då. Vilken är det som, nej vi har ingen sån här sjuk gammal Toyota. Supra GT, den kan inte vara värd någonting. Nej vi har ingen 86 här ja. Det var någon som lämnade en kommentar bara så den här gamla 86an sprintern är värd liksom alltså värt det 20 millar. Nej, tänk att vi var en Wispin ifrån. Alltså det där är för den här är värd mycket. RX7an så vann han va, eller hur? Åh nej, vi har ingen sån gammal fet Toyota tyvärr. Tyvärr inte. Twerk Stallion också är värd mycket. Åh men jag blev taggad. Jag bara, har vi liksom en bil värd 20 millar. För det som är grejen, nu när vi börjar liksom så här låsa upp och börjar komma in Forzathon och börja köta sånt. Det är nu vi kommer börja bygga bank liksom. Det är nu vi kommer börja bygga bank. För nu, speciellt sen också när vi börjar lira spelet mer off-cam. Och börjar köta sådana Forzathon-grejer och sånt. Alltså då kommer vi... Okej. Okay. Klappat och klart. Super Wispins, det där det händer. Vanliga Wispins är... Ser ni bilen där uppe till höger som är för stor för att ens få plats? Vad är det där för hemskt jobb? Ser du fult utklippt där nere? Det får inte ens plats på bilden. Jag vet inte vad som hänt där då. Okej, okay. Vi har råd för Ferrari nu i alla fall. Har vi... Okej. Okay. All right. Det är bra tider alltså, bra tider. Ska vi gå och köpa Ferrari nu? Innan vi får ännu sämre Wispins liksom. Nice. Klappat och klart. Buyout successful. Kan vi hämta hem den också? Så ny Ferrari. Tackar man aldrig nej till. Också så här nice att vi kommer behöva använda. Vi får användning för den direkt när vi hämtar hem våra 2 poäng. Jag gillar att vi köper Ferraris. Enda anledningen att vi köpte den här bilen är ju bara för att kunna låsa upp en gammal minivan. Alltså det är inte rätt. Det är så fel på alla sätt och vis. Men är det då? Vad gillar det? Car Collection, det är 3 stycken ni gör. Vi har Corvette, Ferrari och en Focus. Just vi fick den här Focus när vi var i Wispin va? All right, ändå nice. Jag vet inte, jag är så taggad sen när vi börjar liksom så här. Ja men typ så att vi säljer vår minivan om några månader för så här 20 mil. Eller jag vet inte, det kommer finnas bil vi kommer sälja innan det. Men så här, tänk oss 20 milar och bara kötta och köpa alla billiga bilar för det. Så här, köpa ut bilmärken och sånt. Den känslan. Ja, jag gillar det. Okej, Ferrari, vi får se. Alltså det är en 812 superfast. Jag tänker den är... Den vi hade den innan har gjort en guldig, vit och... Okej, det är här i party. Kan vi bara... Vi målar den... Gick jag in i föremål precis. Vi målar den bara röd. Vi gör det lätt för oss. Det här är... Den är nice i röd. Vi behöver inte komplicera liksom. Upgrades and tuning. Finns det några bodycuts, presets, ingenting sånt? Ska vi kolla för det finns några... Är det Forza-vingar som gäller på den här där? Jajamensan alltså. Det är Forza-vingar. Varför? Det var min största grej med när de annonsade Forza Horizon 5. Jag bara hoppas att de har slutat med den här Forza-vingen. Det har de inte gjort. Den är fortfarande en thing liksom. Okej, okay, paint car. Kan vi köra någon fabriks röd färg? Lite svarta fälgar. Vi kör lite det alltså. Så någon bild på Zlatan som har köpt någon SF90 han har köpt. Och någon sån här bild på att han var ute och körde. Alltså jag skäms för att jag är sån som är inne och kollar på sådana. Och såhär, ser Zlatan det nya vrålåket? Och jag bara klick. Jag bara skämdes. Jag dog lite inombords när jag gjorde det. Men det var en fet bil. Han hade någon jag tror SF90 han hade. Men Zlatan har alltid haft en bra bilsmak. Han har alltid haft helt sjuka bilar han har. Sådär. Vilket är nice. Alltså han hade ju kunnat vara en sån dude som bara så här gått till närmsta Porsche-handlare. Bara tja, jag spelar fotboll. Jag är med en standard Porsche. Och bara, varsågod här. Ta en policing. Alltså så här, det är nice att han har lite bilsmak liksom. Man gillar det. Han hade ju en Enzo förut. Jag vet inte om han fortfarande är kvar. Det är helt sjukt. Det är så här bucket list bil. Har man haft en Enzo, då har man haft bilar liksom. Typ Tyler the Creator glider runt i någon Enzo i Paris för några veckor sedan. Han har 2 barnfans att hämta hem. Vi har... Okej, restored alltså. Vi har ju Jimmy.
Och den här Racing Sport. Nej, det här nere. Reddit Collects. Kan vi ha Viper? Den här är fet. Den här är jag taggar på. Det tror jag kan vara ett monster. Det är Tokyo Drift-bilen från början liksom. Det här är ju verkligen så här Widowmaker. Alltså, 700 hästar eller någonting på bakhjulen. En amerikansk bil som bara är byggd för att gå rakt liksom. Så fort det kommer en kurva, då är det så här. Jag tänkte inte på det här då. Alltså det är verkligen alla gammal racing-truck också. Vi har en nice grej. Vi något avsnitt sen så hittade inte jag drönaren. Jag trodde man hade tagit bort drönaren från... Skojar du, nice Ferrari. Jag trodde man hade tagit bort drönaren från Forza Horizon 5. Tydligen har de inte gjort det. Det är bara att den typ ligger mer gömt än i 4:an. Så att vi borde göra det. Vi drar ut på lite barnfindjakt. Typ här då. Kan vi... Alltså det där är så dåligt att vi kan fast travel allt. Alltså jag kommer missbruka. Vi kommer inte ha några pengar kvar. Drar ut på lite barnfindjakt här då. Gud vad sjukt. Det går så snabbt att bara, vet du, fast travel också på Xbox Series X. Alltså laddningstiderna existerar inte. Går det bra för den här bilen med greppet eller? Wow, den är så snygg. Jag är mer fan av... Alltså jag är inte så jättefan. Eller det är klart man är fan av de här Grand Tourer Ferrari. Sen de här sjukt långa, överdrivet långa motorhuven. Men typ så jag gillar ju mer 458, 488, den liksom modellinjen. Men de här, alltså de här nya Ferrari 812 och de är snygga. Alltså de är så snygga. Och F12 också. FF är man inte världens fan av, men ändå lite nice familje Ferrari. Level 79, thank you. Okej, okay, så vi testar för vi skickar upp... Var det på Creative? Drone mode, den är där. Okej. Okay. Är det samma sätt som i 4 då? Amigo! Horizon has the coolest gadgets. That drone is perfect for exploring Mexico from the... Kan man turbo? My god! Man har turbo, den här är ju skitstopp. Alltså det här är så fuskigt. Det här är ju Barnfinder 101. För grejen är, när man hittar Barnfinder här också, då kommer den typ markera ut det på kartan. Alltså det här, nej, det här är ju så fuskigt. Okej, okay, jag trodde de hade tagit bort den från Horizon faktiskt, men tydligen inte. Jag ska vara ärlig dock, den används typ mest bara för att ta Barnfinds. Alltså sen när man har gjort det så är det... Men jag vet inte, jag använder den aldrig i 4:an efter man har tagit alla Barnfinds liksom. Men jag vill ju ha... Kan det här vara den? Nej, det är för litet. Man vill ju ha den här feta Ferrari som alla snackar om, den här 50 miljoners Ferrari. Jag vet inte vilken, jag tror det var den längst ner, eller hur? Men det var ju så att den skulle ta 3 veckor för att bli complete, vilket är rätt så satsat. Här va. Eller hur? Ja, kolla. Där är den. Och så ser ni på kartan som markeras nu direkt. Det är så sjukt. Och det där ljudet påminner mig om a gift from Microklomp in a board. Ey, let's go! Har vi fått en till sån här peddostuga vi ska besöka? Ey, nice! Okej, okay, den här låg inte så far. Den här låg ute i något träsk. Vi kommer antingen kommer vi stötta på gamla Yoda som bara säger hello young padawan. Eller så kommer det vara en gammal snubbe i solstol. Återigen, det finns inget mitt emellan där. Alltså det är antingen eller när det kommer till besöka gammal barn i skogen liksom. Det är antingen eller. Det gäller att akta sig från de här gamlingarna i solstolarna. Så det är det. New breed of creepy. Okej, låt oss se vad vi hittat här då. Så det här är en barnfine och sen nästa har vi en... Det är en sån här Skylar Grey-brilen från... Oj, fet. Breaking Bad. Dodge Dart. Let's get it back to the garage. I do let me. And ändå nice med den här bugcatcher som sticker upp. Så här riktigt amerikansk så här muskelbil. Så här Dom Toretto's bil från Fast and Furious liksom. Den grejen. Okej. Okay. Wait until you see this. All right, 2 kilometer bort alltså. Let's försöka ta oss dit. När man märkte den körde jag drönarläget. Jag såg den här filmen igår, heter Mother Android på Netflix. Alltså det var någon sån här, det var typ tänk Terminator, så här Skynet, så här androids, alltså såna här robotar, så här robotbetjänter typ har tagit över världen, typ så gick på så här typ utrotningsjakt för att utrota. Okej, låt oss byta bilen här. Den här slutar funka. På så här utrotningsjakt för att typ så utrota mänskligheten. Så hade de typ så här små drönare som så här följde efter dem i skogen. Det var så vidrigt. Det var så vidrigt. Exakt det där ljudet alltså. Den jag vet inte, den filmen är på Netflix. Den typ så här låg på så här topp 10. Rätt ny. Den var... Jag älskar så här sci-fi-filmer. Så här jorden har gått under. Jag tänkte precis när man började så här spela Dying Light 2. Så jag bara, men så här nice med så här jorden har gått under temat.
Men den var jobbig alltså. Det var en jobbig film. Den var nice. Jag är glad att jag sett. Eller jo, jag är glad att jag sett den, för att jag gillar sådana filmer. Men alltså, den var jobbig att kolla på. Det var verkligen så här. Det var bara ångest konstant. Allting med filmen var bara ångest. Det var bara klump i magen genom hela filmen liksom. Kan jag låta se, har vi solstolar framme eller har vi Yoda? Vi har, jag vet inte varför, är det de här random gift car bilarna man får? Man kan gifta folk bilar, eller hur? Visst är det? Låt oss se vad vi har. Vi hade en Mersa X-klass förra gången. Den här gången har vi... Okej, okay, this side up, this side down. Wow, that's generous. Well, just the spirit of Horizon, isn't it? Jag tänkte på en sån här fet Lambo eller någonting. Kom igen. Kom igen. Varför skulle jag säga tänk om det är en fet Lambo eller något? 2 sekunder senare. Don't send thank you message. Det här är något som jävlas med oss. Säger vi I really like the car, thank you, då är vi busted för att vi är så fake. Alltså det, och vi kan inte. You made my day. Den är fair enough. Den kör vi alltså. För det där, man kan inte säga ja, tack. Vad glad jag blir. Det går ju inte, det funkar inte liksom. Ja, okej, vi send gift. Ska vi testa att skicka något då? Vi kan skicka något, ja, man får välja vad man skickar. What do you say we pay it forward? Okej, nu är vi fastat här, nu måste vi ge bort någonting. Vad ska vi ge bort då? Vi ger bort någon av våra... Vad ska vi ge bort? Corvette är nice. Ska vi skicka vidare skitbilar vi precis fick, eller? Ska vi göra det? Ändå lite kul. Ändå är det här Ford Transit 25. Nej, skicka vidare pedotruck. Skicka en sån. Alltså, det här är lite så här intimidating aura att få sån här. Man blir så här... Okej. And I'll get to it. Who do you want to send the gift to? Returning players, new Hall of Fame member. Nej, det här går. Vi kan inte skicka den trucken. Det känns inte bra, alltså. Vi skickar... Vad ska vi skicka då? Någonting nice. Om man inte vill Jesko kanske. Det går vi konkurs efter det. En rally fighter. Ändå nice. MX5 då. MX5 är nice bil. Skicka den här då. Skicka MX5 till new players. Det är ändå gulligt. Welcome to Forza. A car to give you an amazing start. Vi kör den alltså. Vi kör den. Såhär. Your gamer tag. Ja, men det kan vi köra. Nej, vi kör från Morris. Nice. Happy with that? Asfett. Det där är nice. Remove for sure to continue. Det där gillar jag. Skicka gifts i fett kul. Fick achievement. A heart of gold. Thanks. Send another player gift drop. All right. Ändå, tänk att man börjar Forza Horizon 5. Ni har typ inga bilar. Och sen så kommer någon och langar en Mazda MX-5. Det är ju såhär perfekt, alltså startbilen. Den är snygg, den är rolig. Det är såhär, man kan säkert modda och bygga på den lite. Men det känns bra. Det känns bra alltså. Jag tror vi har lyckats med något där. Varför ser det ut som vår bil har en blöja på sig? Varför har vår bil en blöja på sig eller shit? Åh nej, det förstör hela bilen. Åh nej, det ser inte alls bra ut. Okej, okay, byta över till Ferrari. Vi ska bort på någon festivalplay. Vi ska ju bort till... Vart är det? Horizon Mexico Circuit. Är det någon som vet vart det ligger? Horizon Mexico... Det är någon racebana, obviously. El Estadio? Jag vet inte, de har ju många racebanor i nya Forza, det är det som är problemet. Är det någon som ser några? Hur ska vi hitta den här? Hur ska vi... Här är en racebana, där är inte, det måste ju vara en asfaltsbana, eller hur? Här då, Horizon Mexico Circuit, är det här den eller? Borta i, jag tror det där va? Borta i, vart är det någonstans? Typ vid festivalen. Jo, det här måste vara den. Horizon Mexico Circuit. Okej. Okay. 54 areas discovered. Har inte vi varit här förut? Har vi? Okej, okay, change car. Byta över till vår nya Ferrari som är vår... Alltså, vi känner inte att vi har förtjänat den. Alltså, vi snurrar typ wheelspins och så här fick vi... För sig, vi fick exakt hur mycket pengar vi behöver. Vi har fortfarande 4 stycken super wheelspins kvar. Vi ska hämta ut dem efter det här, men... Ja, oh, den låter så bra den här bilen. Alltså. Wow. Jag såg en sån test här om dagen, så var det någon som såhär typ blind och såhär ljudexpert som lyssnade på... Hey, Driftson, tja! Som lyssnade på såhär motorer och fick issa och typ såhär betygsätta dem. Alla, han rankade alla V8-or i världen. Och bara såhär 458 var den bästa. Alltså det... Den låter så bra. Det är så sjukt hur magiskt den låter. Okej.
Så att den V8, just den bara så här sugisen och... Är det här... Har vi gjort det? Take a photo at the horizon. Hey, we did it! Nice! New horn, applause. Och framförallt våra 2 poäng, alltså continue. Tack så mycket. Thank you, we are done here. Låt oss snurra våra super weespin, se vart vi kommer vidare sen. Och sen behöver vi gå och köta lite race. Jag tror där vi kommer tjäna de stora pengarna. För vi har nu... Alltså vi är 5 på... Oh my god, vi har 5 poäng. Jag har åkt runt och slagit sönder cyklar och tagit en bild. Alltså det tar så lång tid att göra de här grejerna, ni vet. Alltså, slå sönder cyklar var det svåraste man gjort i sitt liv. Det var liksom... Det var ett heltidsjobb. Det var... Jag åkte runt i den här stan, ni såg det jag åkte. Det var bästa stället. Jag åkte runt lite på kartan och letade, men ingenting slog den stan. Okej, 3 stycken spins kvar. Okej, det går inte jättebra. 2 spins kvar, 2 spins kvar. Kom igen. Kom igen. Kom i. Ändå i sättan. Bland de fetaste bilarna man kan få tag på. Okej, sista spinnet då. Jag kör en... Jag lyssnar nu. Jag vet inte alltså. Kom igen. Nej, det lät inte speciellt va? Nej, det där var... Jag vet inte vad som hänt med Wii Spins idag. De ger oss 60... De hörde säkert att jag klagade på att man får för många Wii Spins i spelet. Det är säkert därför de tar dem 3000 spänn då. Okej, 125. Ändå bra. Det ska vara 500 000 nu, men rätt så 9 stycken bilar till Ricardo. Oh my god. Kolla trycket längst upp till höger. Ändå nice att vi fick det gratis. Då. Ändå nice. Okej, 151 bilar har vi nu alltså. Låt oss kolla. Ska vi köra för Urusen då? Ska vi jaga rätt på Urusen? Ifall vi drar upp Pete. Det är Country Rivals Cross Country. Jag vet inte, B-klass. Vad har vi den klassen? Har vi ens några bil? Det är Unimog. Men Unimog är för snabb alltså. Unimog är sjuk i huvudet bil. Solo. Det måste vara Skill Driver Tars. Men jag tror vi kör på Highly Skill redan. Okej, vi har 3 race. 1, 2, 3. Man vill alltid komma ihåg placering för man glömmer man bort dem så kommer man bara sitta genom kartan och leta en timme liksom. Land Rover är vad vi kan jobba med. Nej. För tråkigt. Vi köper någon buy recommended car då. Låt oss hitta någon. Vad kan vi köpa? Megane, Macan. Ska vi köpa en Megane då? 28 000. Ändå lite nice. Lite rally feeling på den här. Lite cute. Finns någon nice livery vi kan köra till den? Men den här då? Är något med Gran Turismo och lucka? Ja, guldig. Vi kör en F1 team. Vi tar och kör den nu. De har börjat presentera alla 2022 Formel 1 bilar nu. Oh, nice. Man kollar igenom alla typ så här. Haas har visat sin Red Bull och sen er Aston Martin visade sin idag alltså. Jag är nyfiken på Mersa sen. Det ska bli spännande. Jag vet inte, de är ju... Det känns som Mersa är de som gör de mest sjuka grejer i sporten. Men de har också störd budget på den fronten. Sen Ferraris också nyfiken på. Ferraris. Vad är det för bilar vi racer mot här? Varför såg jag en Range Rover med vingar precis? Ursäkta. Är det tillåtet eller? Okej, vi får se. Vår bil är inte moddad nu. Den är ju direkt från fabrik med guldig racing livery. Men som ni ser, vi har ju så här racingflagga på taket. Det ger typ extra 20-30 hästar. Så att vi får inte lämna bort det. Den kommer ju gå mycket snabbare nu, tack vare det. Ändå nice race. Ändå nice. Försöker inte tappa den. Okej, det här gillar jag. Den här lilla Renault har aldrig åkt så snabbt som det här. Upp i 300. My god. Hej då Tony Hawkside. Varså kickflippen där, look. Kom igen. Okej, okay. Lite small mishap. Var det att vi touchade väggen eller vad som fick oss? Jag vet inte vad det var som fick oss på framhjulen. Det här. Ja, okej. Jag made the same mistake twice. Kan vi få en till? Nej, alltså, oh my god. Jag backar lägger. Jag ska lösa det här. Det här kommer bli... det är 3 stycken smärtsamma race som jag kommer genomlida här nu. Ja, och vi gör allt det här för gammal familjevän. Alltså, det är ändå cred. Alltså, vad är det här för skit? Vad är det jag är med om? Kan jag... Ja, de här... alltså, det här liksom landar på 2 Porsche-truckar. Och så här, jag kan inte styra så mycket här, känner jag. Eller? Nej. Okej. Det är... Nej. Eller? Fuck, jag vet inte. Vad? Jag trodde det var helugt. Vad är det där för? Vad kom han?
Okej, vänta. Där, kyla hitåt och sen... Och sen... Rumpan ut alltså. Nej, vänta. Det kommer någon raket här till... Det är inte sant! Varför är de här pilarna så bra på att flyga? Jag har kört så bra. Alltså hela racen. Legat etta konstant. Sen nu på slutet är det några rallyfarser som kommer. Kan jag blocka... Alltså jag vet inte, jag kan... Det här är ju typ det svåraste jag gjort i mitt liv. Alltså jag försöker blocka dem, men ändå... Kan jag... Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte vem som vann. Ja, okay. Inte var det vi i alla fall. Hur var det? Jag har verkligen legat i jätteetta. Jag har legat och alltså jag låg typ halv så. Vi kom ju på samma tid. 2:18:756. Varför vann han? När 4 poäng som skiljer kommer vi vinna. Vi vann inte. Jag vann inte kuppen. 48 mot 50. Nej. Vi kom ju på samma tid. Va? Får jag urusen? Får jag göra någon Fortnite dans på sig? Nej, det är inte sant. Nej, det är inte sant. Men får vi urusen ändå? Det är där, vi behöver ju ha våra festivalpoäng. Det är här vi, det är vi här för. Får vi någon tröstpris nu då? Ifall vi inte får urusen? Nej. Nej, vänta. Va? Måste jag köra om alla tre skojare med mig? Aldrig. Jag har suttit i den där rally-megannen i en kvart. En halvtimme. Nej. Event festival playlist. Nej. The big... Man måste... Nej. Nej, det är inte sant. Nej, jag vill gråta alltså. Jag måste köra om alla tre event. Ja, annars då... Va? Vi kommer ju på samma tid. Vi står ju 2:18:756. Ahä. Alltså jag har suttit så länge. Jag håller på med sista challengen nu för att få vår lilla familjevän. Jag håller på att åka runt i crash landing. Vi fick en precis där. Man ska typ hoppa och krocka in i saker typ samtidigt. Typ där? Är det där? Hey, let's go! Nice. Okej. Okay. Here have some Forzathon points. Tack. Jag vill hämta hem vår nya familjebil, bro. Det är vad jag vill göra nu. Vi borde ha fått den alltså. Vi borde ha fått den. Jag har suttit och kört så mycket B-klassbilar. Alltså jag har kört helt... Åh, kolla, har vi en. Vår första så här Forzathon-bil från nya Forza 5 alltså. Okej. Wuling Sunshine, redeem prize. Very nice, very nice. Kan vi... Från 2013? Vad är det för bil? Vad är det för märke? Enda bilen i det här märket, va? Car Collection. Ja, ah, det är det. Det finns bara en Wuling. Så att det är helt nytt bilmärke också. 100 points. Ja, det var inte så mycket till pris för det alltså. Okej. Okay. Låt oss åka hem och hämta hem vår nya Big Mama. Jag vet inte. Jag har kört så mycket Forza för att få den här bilen. Det är helt sjukt. Okej, okay, Wuling. Den är all right, D-klass. End of cred. Värd 250 000. Ska vi kolla vad de här går för på auktionshuset sen? My god, vilken pärla det här är. Vad är det här? Okej, låt oss kolla auktionshuset. Jag är ju nyfiken. Search auctions här då. Clear search och sen så Wuling blir det då. Där. Okej, okay. Behöver nog inte... Det finns nog bara en, va? Jupp, there is one. Okej, vad kostar? No auctions to display. My god, är Wuling dyr eller? Är det här en 20 mil bil redan? Det kanske är det. Alltså. Jag spelar in där dagen efter bilen är nysläppt. Jag tror det är en bil som kommer att vara dyr. Jag tror vi har gjort ett bra val som har kämpat oss igenom för att få den här bilen. Alltså helt ärligt. Okay, låt oss kolla motorn. Kan vi? Varför låter det så bra för? Nej. Jag tror... Vad är det för motor som sitter i? My god, varför det... Jag trodde det skulle vara någon liten så här elvisp liksom. Intake. Stock. Har typ lite skillnad, inte så mycket. Okej, okay, låt oss uppgradera. Låt oss pimpa till den här. Intake manifold då. Race intake. Fuel system. Race fuel. Har vi avgasrör? Okej. Okay. Standard avgasrör nu. Street avgasrör. Okej. Okay. Sportutblås och sen raceutblås då.
rallytruck. Varför låter den så bra för? Det är inte sant, Pistons. Nej, jag fattar inte. Alltså, jag vet inte vad det är vi har låst upp här då. Det här är någonting jag inte är beredd på alltså. Okej. Install allt det här. Plattformen här nu. Vi behöver ju big breaks för den här. Det här är alltså, nu snackar vi. Kan vi drift street? Vi kör street. Vi ska inte drifta den här. Okej, vi ska vi kan ta det lite lugnt. Weight reduction. Det lär behövas så mycket. Minus 200 kilo. Jag vet inte ens veta vad den här bilen väger. Hur mycket väger buren? 46 kilo för att smaka på den. Vi lär ju rulla den här. Alltså, jag vet inte. Den är inte så jättelåg om man säger så. Aero and appearance här, front bumper. Okej, okay, inte så nice. Rear wing. Ändå nice, den smakar vi på. Conversion här då, engine swap. Okej, okay, stock powertrain swap. Vi kan få in V8. My god. Vi har en turbo 4. Nice. Vi har en Lord. Vad är det här, V8 på 7 liter? Jesus Christ. Alltså nu är på B-klass nu. Vi är inte ens tuna. Åh, vänta här. Body kit. Okej. Okay. Wooling stock body. Oh my god. Vad? Det är som på bil. Oh my lord. Vad är det vi tittar på just nu? Vi har liksom en V8 swappad familjebil med body kit. Och hur många turbos? Nej, vi kör twin turbo istället. Har vi... Ja... Ah. Dumpen. Oh my, vi har twin turbo. Kan vi ha den är rear wheel drive nu. Oh my god. Nej. Det här kan vara spännande alltså. Tire compound. Låt oss drift tire. Why not, bro? Det här är vad är det för bil? Vad är det för bil vi har låst upp alltså? Det här är helt ärligt jättevärt att låsa upp den här bilen. Jag tror den här kommer vara dyr. Jag tror den här kommer vara dyr alltså. Låt oss hitta. Är det någon som har pimpat den? Gjort några designs till den eller? Jag förstår ingenting av design. Jag känner allting är bara. Det känns. Vilket spel är det? Va? Ja. Jag känner inte igen någonting. Jag känner Fast and Furious. Åh, fet ändå. Kolsvart. Jag vet inte. Det här känns som en helt ny värld. Jag känns som. Har jag missat något här? För det fanns typ så här. Massa olika designer den här bilen som kändes så här välarbetade. Men jag känner inte igen någonting av dem. My god alltså. Vi bara ser att den här bilen är riktigt fet. Alltså det här är ju något helt annorlunda. Det är inte varje dag man ser en sån här wide body Bettan som är ute på stan liksom. Det här är godlike drifting heter den här. Okej. Okay. My god. Okej. Okay. Alltså om vi kan stå på ställ med en familjebil. Alltså anything's possible. Oj, gud vad långa. Oh my god. Jag tänkte, ser du hur långa växlarna är? Skojar, vi ligger 220 och ligger på ställ. Va? Varför var den? Okej, det här är en lätt bil att drifta. Alltså, du skojar, vilken grupp den växer kanske. My god. Vi ligger i 200 på ställ liksom. Det är ju speed trap samtidigt. Hur många växlar vi har jobbat med? 8-10 stycken. Kan vi få den på ställ på 10? Ja, det kan vi. Jag ligger på 10:ans växel, familjen i baksätet. Står här. Har vi någon rondell vi kan ta oss till? Eller det här är... Det här är en konstigaste bil jag varit med om i ett Forza-spel någonsin. Det här känns inte ens som Forza, du vet. Det känns som sån här... Ni vet inte, ni som är lika gamla som mig vet vad jag snackar om. Men back in the days, okej, när man köpte så här Coco Pops eller så här Kellogg's eller... Jag vet inte, såna sockerflingor. Alltså såhär, det är 95% socker, 2% skumma e-ämnen och sen såhär 98% weirdness. Alltså, i dem, okej. Okay, då fick man ju med såhär tv-spel bra. Man fick ju med såna CD-ROM-skivor. Alltså CD-ROM, ni hör hur old school där är. Man fick med såna CD-skivor med såhär spel. Typ, det känns som ett sånt spel man har fått i en sån såhär Kellogg-förpackning, Coco Pops-förpackning. Där de har såna här bilar som man ute och kör. Helt ärligt, det känns som ett sånt spel. Alltså vi har ju ändå 32 000 gånger 5 i vår kombo. Vi har rondell där framme. Det här är sjukt. Helt ärligt, det här är ju stört alltså. Jag har suttit i typ 2-3 timmar för att få den här bilen. Jag är så nöjd. Alltså jag är dödsnöjd. Det är liksom... Kan vi gå upp lite växlar? Lägg oss på 10. Vi ska inte för... Enkelt för... Jo, okej.
till och med på 10:ans växel liksom en motor som håller på att dö för att vi ligger på så här 400 varv. Även fast vi gör det så kollar vi håller i driften. Går ner några växlar. Kan vi ligga på 2:ans växel var jättelång. 2:ans kändes väldigt allround, ni ser. Kolla vilket tryck det är i den här bilen. 50 000 gånger 5. Jag tar lite förkrig upp på 3:an här. Försöka hålla vinkeln på den. Alltså det här är det konstigt jag hört mig om. Men typ helt ärligt talat nice. Alltså jag vet inte vart den här bilen är från. Korea. Jag är ledsen alltså. Jag känner inte till det. Jag kan många skumma bilmärken. Wuling är inte ett av dem. Ifall ni någonsin möter någon svensk i framtiden som har koll på Wuling, då vet ni att de är en av oss. Då är det någon annan som också har kört Forza Horizon 5. Man kan inte Wuling för man inte har kört Forza Horizon 5. Det är bara de som har lirat det som kan det här bilmärket. Alltså. Där, ser ni vilken sjuk drift vi håller här förresten? Alltså helt ärligt. Den här bilen är stört bra. Det här är något helt... Gud, jag har sett den här bubblan så många gånger då. Det är något helt annorlunda här. Vilket monster vi har. Alltså vilket monster vi har. Och sen så bara ut från rondellen. Ställa oss rakt. Ligger 240 liksom med wheelspin. Nej, det är underbart. 70 000 gånger 5 ligger vi på. Alltså... har vi några unlocks på den här bilen förresten? Så fett. Och så här kidsen sitter där bak och är nöjda liksom. Ni fattar. 335 000. 7 skill points. Har vi några... Kolla för vi har några unlocks på den här bilen. Jag tänkte inte ifall vi skulle ha... Vart är man har det? Car Mastery. Här. Vi har 8000 XP from owning this car. Men den kör vi ju spikat. Vi har 15% mer skill chain. Mycket den är driftanpassad. De vet att folk skulle bygga driftbilar av den här då. 15 more skills och super wheel spin. Skill multiplier can go to 7. Jag skojar inte, det här är byggt som en driftbil. Alltså det här är legit en driftbil. De är ju helt, den är ju rear wheel drive från fabrik, men den är ju helt för allting alltså. Allting är ju, alla de här bonuserna har ju typ RX7. Och ni fattar ju att Forza vet att de kommer bygga driftbilar av RX7. De vet att man kommer bygga driftbilar av den här. De vet det alltså. Vilka genier. Okej, jag vet inte hur det här kommer gå alltså. Jag har installerat en 9. Den här ligger på 1000 häst. Kan vi... My god. Alltså, okej. Låt oss göra toppfartstest med den här då. Det är jättemånga som kommer till att man ska åka från andra hållet på motorvägen förresten. Då är det till en liten nedförsbacke man får som hjälper för att komma upp i högre hastighet. Vi försökte få upp vår körning cirka 500 och lyckas inte. Vi ska åka... Att andra hållet alltså. jag hoppas man kommer se sådana här Wuling Sunshines glida runt överallt om ett tag alltså. Okej, vi ska åka hitåt. Ah, Jesus. Okej, okay, är vi redo? Gör en launch. Den låter jättelugn när man kör. Kolla, det här är launchen. Den låter ju hur lugn som helst. Och sen så fort vi släpper bromsen så bara... Nej. Oj, den greppar ju. My god, 200 där, va? Alltså, där är 1000 hästar här. Det är 1000 hästar, men jag menar, vi kommer inte upp mycket snabbare än 300 innan vi har liksom... Alltså, vi är ju en flygande vägg av luftmotstånd. Alltså, det är vad den här bilen är. Det finns ju noll aerodynamic på den här bilen, liksom. Vi är ju en flygande vägg i 319. Vi är på 5:ans växlar, vi är toppat. Alltså, 320, den här bilen är i slut. Det finns ju, vi har ju liksom 10 växlar, 7 växlar på den här bara. Vi har ju många växlar som helst, men... Oj, vad vi tappar när vi går upp här. Droppa ner lite då, 4:an, 5:an. Den är snabb. Accelerationen är bra på den här bilen. Det är jättebra ax på den. Ni ser. Alltså launch-controllen är ju... Den... Ingen wheelspin. Det är ju först när den kommer på 9000 varv som den börjar liksom så här tappa lite. Den är så snabb. Man kan ju på riktigt köra bil med den. Alltså man kan ju köra den här bilen. Det här är en bil kan glida runt i Forza och bara typ så här må bra med. Det är så konstigt. Det är så konstigt ju. Ja. Inte för det blir bra eller inte. Jag, oh my god. Ja, det ser fantastiskt. Alltså, den är snygg. Den här är ju nice. Den här är typ min nya favoritbil. Alltså, jag är liksom... Jag kanske låter oseriös, men jag gillar den här. Alltså, den är snabb. Den är speciell. Den är weird. Den är bra på att drifta. Den är stört snabb. Alltså, accelerationen. För just, alltså, typ vår Supra. Vi har vår Supra med typ 1000 häst. Men den klarar inte av de här 1000 hästen. Den kan inte lägga ner kraften någonstans. Den får ju bara spin direkt. Den släpper ju till 5:ans växel. Alltså... Du står ju fullt på gasen till 5:ans växel. Den håller ju inte grepp en sekund. Det är först när den kommer upp på den växlar till 6:an som den kan börja greppa. Alltså den här, man har ju typ grepp från första sekunden här. Testa att köra en vanlig starpa utan launch control. Okej, ni ser lite
däck släpper upp till typ 150, men det är kontrollerbart. Kolla, jag har ju full kontroll på bilen när vi startar. Alltså det är inget problem med kontrollen. Den går ju rakt, Det här är ju den sjukaste bilen när man släppte Forza. Och jag typ älskar. Alltså den är så konstig. Den är så stor. Den är så fel på alla sätt och vis. Men så rätt. Alltså så rätt. Mina vänner, om ni har chans att låsa upp en sån här. Alltså gör det. Den kommer bli dyr. Det här kommer bli en dyr bil ifall ni vill ha den i framtiden. Alltså det kommer absolut bli. För det här är ett monster. Alltså. Det här är en bil man ska ha i sitt garage. Jag är så nöjd att vi har skaffat den. Mina vänner, värde sagt för att kolla på dagens avsnitt. Tills nästa gång. Ta hand om er. Vi syns och hörs. Ha en riktigt fin dag. Och... för att vi kollat. Alltså vilket monster vi har. Kör med dig.